Någonting som har förbryllat mig väldigt länge, det är nämligen, ni vet det där mordet som förmodligen har begåtts på gallerian. Jag kan fortfarande inte sluta tänka på det riktigt. Och jag känner verkligen att vi kanske behöver 2 minuter vår hjälp för att lösa det här mordet. Bilen är i alla fall tankad klart, känner jag. Och vänta, vilket håll var gallerian nu igen? Jag tror faktiskt att det är åt det här hållet. Och det känns som att vi kanske behöver undersöka mer på brottsplatsen, om inte typ alla spår är bortspolade utan regnet. Jag vet faktiskt inte. Oj. Nej, alltså, nej. Okej, jag ställer bilen där. Jag är ingen bra körare. Inte idag heller. Nu ska vi se här. Ja, avspärrningen är fortfarande kvar. Där är den faktiskt. Jag vill faktiskt inte gå för nära, men om jag inte minns det rätt, jo. Här har vi spåren från förra gången som vi upptäckte. Och spåren gick ju ända hit. Där det tog stopp. Jag funderar på om vi ska gå runt gallerien och kolla lite om vi ser några mer spår någonstans. Vi kanske ska klättra över. Här. Ingenting här. Konstigt. Kan det vara någonting inne på lekplatsen? Här vid barnlekplatsen? Nej. Den här hinken, den ser väldigt, väldigt misstänksam ut. Vi ska se här. Inga fingeravtryck på den här som verkar misstänksam. Nej, det var inte det heller. Men jag tror nog att vi har någonting på spåren. Här har vi faktiskt fotavtryck från lite blod, antar jag. Och det leder in på toaletten här i det här kaféet. Vänta, det... Okej, har personen spolat av skorna här kanske? Hallå, är det någon här? Titta, det är mer spår här. Ursäkta, skulle jag kunna få lite hjälp här? Åh, hej, vill du beställa något? Nej, jag hade nog tänkte fråga, har du sett någon misstänkt person här? Vänta, vad skriver han? Det var en mörk filur som köpte en cola och... Vänta, vi måste öppna upp här och se vad skrev han. Köpte en cola, satte sig där borta. Vadå där borta? Okej, han kollade ditåt. Okej, tack så mycket. Jag beställer nog en kaffe alldeles strax. Jajamän. Okej, vi vill inte gå över de här blodspåren. Och det är faktiskt så att det är någon som har köpt en cola här. Om man kollar riktigt noga så är det faktiskt en cola. Och en pumpa här igen! Vänta här nu. Det var väl en pumpa vid brottsplatsen också, om jag inte minns fel. Var det så? Precis där avspärrningarna var. Vänta, vi måste gå ut på direkten och kolla om den pumpan är kvar. Var det så? Minns jag rätt? Vänta här nu. Pumpan är borta. Ni måste nästan gå tillbaka i videon som heter Ett mord har begåtts i Blocksburg och kolla. Är det så att det var en pumpa som låg här någonstans inom avspärrningarna eller inte? Minns jag så fel? I alla fall, vi ska gå tillbaka hit och kolla om den här personen skulle kunna svara på mer frågor. Ursäkta, jag skulle kunna ta en latte, tack. Det här kommer bli så gott. Jag kan ta en liten skvätt mjölk i också. Jajamän, lite mer mjölk. Det blir 50, tack. Okej, jag får donera här då. Vi ska se, donera. 50. Jajamän, check. Tack så mycket. Jo, jag har några andra frågor också. Den här personen som satt här och drack kolan, såg du vart han tog vägen? Nej, ingen aning tyvärr. Okej, tack så mycket i alla fall. Och tack så mycket för kaffet. Jag ställer koppen där. Vi syns. Det här blir bara underligare och underligare. Jag vet faktiskt inte riktigt vad vi ska göra för att komma närmare det här fallet.
Jag undrar nästan om vi kanske ska ta in Tommy till vår hjälp. Han kanske kommer med några bra smarta idéer. Nej, jag kommer inte någon vart. Jag tror att vi ska fråga Tommy till våran hjälp. Vi tar nog och åker och hämtar Tommy. Jaha, kan det vara så här att mördaren har känner jag. Tommy, vad gör du här mitt i natten? Jag kände på mig att du behövde lite hjälp här. Det har gått ett mord här, va? Det är någon som blivit ofad. Ja, det är det faktiskt. Vad bra, det är som att du läste mina tankar där nyss. Har vi några spår på vart förövaren kan ha tagit vägen? Nej, alltså grejen är det att om du följer bakom här, de spåren som finns, det är här bakom. Jag förstår. Och de leder in på kaféet. Aha, men vet du vad? Då borde vårt första logiska steg vara att leta inne på kaféet. Men det är det jag har gjort också. Okay. Vad är grejen med skägget och hatten? Men förstör inte det här nu. Jag känner mig jättecool när jag har det på mig. Jag känner lite grann som Sherlock Holmes. Okej? Okej, okej. Jag behöver verkligen din hjälp. Ser misstänksam ut. Skulle vi kunna testa om förövaren satt... Vart satt förövaren förresten, Yumi? Jo, så här är det. Om du följer blodspåren så ser du vart förövaren har suttit. Vänta, Yumi. Det är blodspår här. Det är blodspår här. Om vi följer de här blodspåren så kanske vi kommer där förövaren har suttit. Nej, men... Det är det jag sagt hela tiden! Ja. Det här är ju väldigt intressant. Det är en bloxokola och sen så är det en... En pumpa. Pumpa där, just det. Skulle du kunna ge mig en liten kaffelatte också? Jag börjar bli lite törstig. Vadå, kaffelatte? Okej. Okay. Ja, bara vi får någonting ur Tommy så är jag nöjd. Hallå? Hallå? Killen som var här tidigare, han är inte här. Jag tar den här ändå. Tommy, det var en kille som jobbade här tidigare. Han är inte här. What? Kom igen med mig! Nej, what? Det är sant. Han ligger högst upp på våra misstänksamhetslista, tycker jag. Men tror du, Jimmy? Tack för men han var jättetrevligt. Du, vad tror du? Jag tror den här pumpan säger någonting. Men jag vet inte riktigt vad. Jag vet inte heller. Och vad... Men vad har... kolan med det att göra? Okej, det kan bara vara så helt enkelt att han gillar kola, Yumi. Men den där pumpan känns som en ledtråd. Det känns som en typisk ledtråd för en serie ufare i den här staden. Så jag skulle väl nästan vilja säga att nästa ledtråd handlar om pumper. Kanske att det är ett spel om pumpor. Det kan det absolut vara. Kan inte du fråga alla dina underbara följare om tips och ledtrådar på vad nästa grej är för att hitta den här ufaren? Ja, och om ni har några bra spel som handlar om pumpor får ni också skriva det ner i kommentarsfältet om det är dit vi ska. Tommy, vad ska du in? Tommy, du kan inte gå in här. Okej. Vadå? Du kan inte sno grejer här inne. Kom igen nu. Jag snor inte, Yumi. Jag är en mästerdetektiv. Jag har rätt att gå här och kanske ta en kopp te också när jag då är här. Vad gör det om man slicker ner en liten sluring sådär? Ja, just det. Nu är vi redo att gå härifrån. Ja, då. Ja, det tror jag nog också. Okej, Tommy tar den vägen. Skriv ner i kommentarsfältet. Har ni några idéer? Har ni några tankar? Och glöm inte att kolla in den här videon på sidan också. Hej då!